Tjena, vad kul att du har hittat hit. Här sitter jag med Niklas. Hallå, hallå. Ja, hej, hej. Vi sitter med några papper med dåliga ordvitsar som vanligt. Och vi ska köra. Den som skrattar förlorar. Tack för en ny omgång. Ja, så är det. Om du tycker att det här klippet är kul så ge oss tummen upp. Prenumerera gärna på kanalen och har du några egna ordvitsar som du tycker är roliga så kan du ju skriva det i kommentarsfältet. Vi behöver alltid nytt material. Så är det. Ja, du har inte skrivit allt själv. Nej, det har vi inte. Men det är... Ja, det var det. Det var det. Ja. Det blir kanon. Ja. Ska vi rulla musiken då? Ja, ja. Då kör vi. Bra. Vad får man inte äta efter klockan ett? Jag vet inte. Efterrätt. Mm. Hur vet man att en tupp är korkad? Den har lågt kuckelik ur. Mm. Jag brukar inte lägga mig i vad folk äter. Jag blir så kladdig. Det är så dåligt. Men det är kul, faktiskt. Vad sa finansministern när det införde skatt på godis? Moms. Ja, det var kul. Ja, det var oväntat. Jag trodde det skulle vara med. Ja. Förut var det en massa personer nere på stan som såg när jag stod och smörjde in min penis. Jag hade aldrig känt mig så förutmjukad. Den är otrolig! Ja, visst är den bra! Den är ruskigt bra! Ja. Du, vet du varför kocken kom sist i lådbilstävlingen? Nej. Han hade kastrull. Vilken svensk tv-kändis håller oftast med andra? Nej. Hasse Aro. Jag tyckte den var rätt bra. Vilket är hårdrockarnas favoritgodis? Vet ej. Goff och blandat. Ja, ja, det var kul. Det var också, ja, du såg så dum ut när du sa det också. Gott. Ja. Nu är det så att jag har sett alla 50 Shades of Grey-filmer. Men det var för lite sex i tvåan. Varför är det kul? Jag vet inte. Ja. Ja. Jag måste smälta den lite. Ja. Varför smörjer folk i fattiga länder in pitten med honung? De vill ha bistånd. Vad heter världens tröttaste asiat? Som någon. Som någon. Det var inte skitkul. Klarar du det? Jag tror det. Jag blev otroligt varm. Ja. Vad heter Jehovas vittnen i Kina? Nej. Jag vet. Ling plong. Ja, det är otroligt! Bling plong! Vet du varför jag fick så små ögon när jag gick in på McDonald's? Jag tog en sån där cheeseburgare. Nej, åh, att jag ger dig poäng på det. Åh. Ja. Alltså det är ju så, ja. Jag tycker den är ganska bra. Ja. Ja, ja. Det var tre lesbiska kikärtor som gick över en väg. Och då blev två av dem påkörda. Då sa den tredje, kom nu homos så går vi. Ja, det är kul. Framförallt var premissen rolig. Jag hade ju tappat redan där. Ja, men den är kul. Den är ju faktiskt väldigt bra. Min frisyr...
Frisör? Ja, kanske. Frisyr. Okej. Okay. Min frisyr... Sant! Okej. Okay. Sa du det igen? Ja! Jag vet inte hur det blev så. Okej. Okay. Okay. Kör en gång till. Ja. Jag är rädd för att säga fel. Okej. Okay. Ja, jag är redo. Ja. Min frisör hyrde en lokal tidigare. Nu har hon en permanent. Jag känner att du inte kunde sluta tänka på att det var en frisyr som gick och hyrde en lokal. Att det var det som var kul. Nej, det var det, men det var ju kul nu när du sa det. Vad är amerikanska polisers favoritplagg? Pullover! Ja. Ja. Jag har också hört innan. Ja. Men det är också rolig. Tack! Det är ju från dum dummare! Pull over! No. No, it's a cardigan! But thanks for noticing! Det är så jävla roligt! Ja, det är riktigt bra. No, it's a cardigan! But thanks for noticing! Ja, det är otroligt. Bara säkert för noticing, alltså vad är det att tacka för? Han såg ju fel också. Ja. Bra jobbat. Om ni gillar det här klippet så tycker jag att ni smashar en like här nere. Och sen i kommentarsfältet får ni jättegärna bidra med era egna ordvitsar. Ja. Eller? Ja, ja, absolut. Vad tycker du inte? Gud, jag tänkte på en grej bara. Ja, okej. Okay, han tänkte på en grej. Ni kan också följa oss på Instagram och skicka vitsar till oss där. Vi har ju fått lite spökskrivare så här. Det är kul att få en personlig sponsor. Kan inte ta cred för alla de här. Nej. Så upp med tummen på klippet, kommentera era bästa ord lite här nere och så ses vi snart igen. Ös på. Ja, bra. Tjena. Hej.